Okej, är du beredd? Jag är beredd. Uff! Den där är bra. Nej, lossnar den? Nej, den simmar uppåt fort som fan. Helvete, vad är det här för någonting? Så vilken jävla rusning. Ja. Se till om du ska hjälpa istället. Ja, det är inte så stort som jag trodde. Aha. Första rusningen var ju fräsch. Det är helt sjukt. Vad fan är det här? Det är helt sjukt ju. Hur kan du rusa sådär, kompis? Berätta för mig. Jag testar. Kör en postman då.